Hallå och hjärtligt välkomna ska ni vara. Vi kommer tassa lite nya roller idag. Bland annat någon som hette Vard grabbar. Vad heter han? Phantom. Man kan bli osynlig och så kör vi tracker och lite allt möjligt. Men vi kör va? Kör vi. Kom igen nu då! Menar du då? Fan, jag orkar inte. Nej, Lucke. Lucke, vi bällat lite sus. Ja, släng ut mig då. Släng ut mig. Visst lät det där lite sus för Lucke? Ja, men hade jag blivit så hade jag inte sagt så. Jag har sagt, åh vad kul att bli imposter. Okay, är du imposter? Nej, jag är faktiskt inte det. Varje gång du frågar det så är du det. Nej, Lucke. Det är enda gången jag har varit innan. Så jag kan tyvärr inte svara på den frågan just nu. Nej, försvinn ifrån mig. Njumko, du får inte... Lucke, du kommer ju döda mig här. Nej! Akta! Haha! Nej! Han skojar. Jag skojar ju bara. Timmy, admin. Njumko? Är du imposter? Imposter? Går ni, ta ner den. De löser det. Alltså egentligen om man är imposter så ska man ju köra, i och med att kill cooldown är så extremt låg, så ska man ju liksom sabotera och ta en plats och döda de som kommer bara. Rätt smart. Halloj. Hur går det? Det går bra så. Nice. Inte döden. Oj, tar du ner det? Jag tar upp det. Ja, men en sekund, jag sista. Ah, ja. Inte med mig. Right. Har vi folk då? Jag och Julian är i Reactor. Precis nu när sabotage är tid. Jag är Electrical med Tage och Nimco. Okej. Okay. Yeah. Jag är Lower Engine. Då är det ju Staxen och Sussa. Men Nimco, vart kommer du? Nej. Vänta, nej. Jag vår kropp från... och upp. Har du? Inte Medbay hoppas jag. Nej. Var kommer du ifrån, Nimco? Jag var först i cafeteria, snackade med Tage lite. Sen så sprang jag ner förbi admin, så är det att Suttnapp står vid admin table. Sen så sprang jag igenom storage, in i Electrical och träffade på er. Jag är lite sus på Nimco. Men det är så att jag står vid admin table och jag ser vart alla är. Och då ser jag att det är någon som är i weapons. Så Nimco står vid mig, bredvid mig och kikar. Och sen så går jag upp till weapons när larmet går på. Och där ligger kroppen då. Mm-hmm. Jag har inte varit i weapons. Det är omöjligt för mig att springa genom hela kafeteria. Sen tillbaka genom storage till Electrical. Jag vet att jag mötte folk när jag sprang neråt där förut. Jag hade fixat O2. Mm. O2, när larmet var där. Julian fixade det. Gjorde du inte det? Kan i O2 nu? Nej. Nej, det var Suttnapp fixade den ena, vet jag. Men Julian, när du kom till reaktor så kom du från... Du sprang ifrån... Du kommer ju ovanifrån. Medbay, ja. Aha. Så du hade ju lika väl kunnat Julian, vara i weapons. Ja, Julian kanske du inte kommit därifrån. Nej, alltså, jag och Jimko gick ju med varandra uppe i Medbay. Ja, jag måste säga att jag har Medbay scan. Har någon annan det? Jag har det faktiskt, jag har det. Ja, då så kör vi den. Men, Jag vet inte, var lite kroppen sa du? I weapons. Vänta, det är Staxen. Men, alltså, vänta. Några som har varit med varandra hela tiden. Har Staxen sagt någonting, eller? Ja. Säg något. Är någon med Staxen? Jag har sprungit förbi Lucke som var i Reactor när jag skulle ner till Lower Engine. Jag skippar den här bara. Ja, vi skippar den. Jag vill veta varför du sa inte Medbay. Det var för att Timmy stod i Electrical, jag fattar inte att han kom dit, så jag trodde han hade väntat liksom. Snabba fötter, Tage. Tage, varför... När O2 gick först? Ja.
Staxian, när är du? Nej. Ja, men döda, döda inte mig då. Okej. Nej, det är grövande eller? Nej. Det här är lätt. Det här är lätt. Det här är lätt. Det här är lätt. Okej, låt för det lätt där. Jag, Sutnopp, Timmy, Njimko och alla står ju där borta i Medbay. Vad tagit med hörni? Ja, tagit med där. Det är oflyt alltså på tajmingen, men jag kan faktiskt... Det måste vara snacksen eller? Nej. Jag har fan ingen aning vad som hände alltså. Förra rundan när Sutnopp gjorde O2 också, kom ju saxen från vänster själv. Det var också lite sus, så då tänkte jag. Vänta nu, Sutnopp och Julian, sprang ni ihop nu eller? Ja. Vi springer ihop nu från Medbay. Okej, okay. Ja, men... ja, då är det snacksen. Det är enkelt där hörni. Ja, fast alltså Oscar, jag tycker om dig djupt mycket. Men det är okej, okay, Oscar. Fast jag kan tycka djupt ändå att jag var i Medbay med er faktiskt. Men jag var bara i väntan. Varför skriver tjejerna till den här killen? Men de tycker synd. Ja, Oscar är underbar. Det går så dåligt för Oscar, så därför vill de trösta honom. Ja. Alltså Saxen, det där var ju bara för content. Det var ju bara för att du sa döda mig inte. Content är jättebra. Jag skulle ju inte döda dig. Björn, varför tar du min färg hela tiden? Åh, tack. Linde, det var ju, och tack imposter. Det hörde jag mig en gång. Nej, ni vet hur jag är när jag är imposter, det är det värsta jag vet. Ja, men du är en lurig jävel också. Hon är lurig. Yes! Nej, vänta, kom hit. Ja? Kom hit. Okej. Okay. Nej, va? Nej. Lucke, jag hörde dig säga kom hit. Ja, men jag sa ju kom hit. Va? Jag tänkte viska någonting. Jag lämnade dig med Frigge. Ja. Nej, ni båda gick samtidigt. Men jag vet att Nimko. Du fejkade download Nimko. Ja, nej. Jag tänkte väl. Jo. Hur många sekunder tog det då? Det tog 7 sekunder. Du är helt säker. Ja. Det kan ju vara Timmy också. Nej, jag fejkar inte alls. Jag litar på det. Det här är ju så här, alltså vi bara litar direkt på Timmy. Ja. Okej, vänta, alltså, förlåt. Också att det blir lite 5 stycken röstar på mig för att Timmy säger att det tog 7 sekunder för mig att göra download. Berätta. Och det var bevis för 5 pers. Vi skickar Nimko och sen Timmy bara för att vara säkra. Sutt något bort i kroppen. Kroppen är precis ingången till electrical. Okay. Jag såg ju när jag sprang neråt där, så Lucke, du sprang ju inte ditåt, du var ju typ nere vid... Jag är på gränsen till mellan storage och electrical. Men jag var ju communications var. Så sprang du inte till, varför sprang du inte till electrical? Nej, men jag hann ju inte komma fram. Så jag inte sett dig på högersidan dock. Nej. Jag har sett Lucke springa på högersidan. Såg han i början? Jo, i början såg han. Så Lucke kan viska, kom hit, var det, men ni röstade på mig. Okay. Var det du som sa att du såg Nimko med Frigge nyss? Ja, i admin. Okay. Vi var alla tre i admin, ni båda gick ut ur admin och jag stod kvar. Okej, okay. Jag tror verkligen att det är Nimko. Jag kan inte unvota nu, så... Nej, ni har ju röstat ut mig för att det tog 7 sekunder till när jag downloadade lite, så gjorde det. Då röstar vi Timmy efter. Men det sa jag också när det tog 6 sekunder för mig första gången. Så ja. Det kan ju lika vara så. Ja. Det är inte jag i alla fall, men ja. Ja, det är inte du. Jag tycker ja, också det. Nej, det är inte han. Timmy var ju helt säker. Det är inte han. Jag tror att det där var... Varför säger du själv att det inte är han? För det var inte han. Tack. Vill någon köra swipe card? Nej, ingen som vill. Men det är klart du vill, eller vad? Ja, så. Nu har jag gjort det. Men... Jag är blicksnabb. Alla elektrikerna är det. Precis.
Vadå? Vänta, jag... Åh, oh, jag vill vara imposter. Var det Nimco? Nimco? Hur fan inte jag säga? Nej. Akta, akta! Nej, jag ska. Varför? Vad håller på idag? Vad gör jag? Hur går det, Lussekatten? Det går bra. Jag har fått nya uppgifter. Jag måste viska en grej. Kom. Ja. Nej. Nej. Det var där borta så här. Är det så det är klampstål? Nej, är det så? Är det? Nej. Är det så? Va? Jag visar. Säger ni? Jag sa det. Nej, jag vågar fan inte stå i såna här klubbar. Vi ser samma igår. Lucke, sluta. Jag vill se, samma. Det ser ut som att stå i ett här och sälja. Att man kan göra så. Klämp! Jag visste att det var du! Vad sa du? Jag vet att det är du! Jag? Varför springer du så? Fan! Da! Ja men, tja! Alltså jag orkar inte! Jag sa precis! Svelin, jag sa... Svelin vet att det är Klämp för att jag gjorde en projekt. Så att Klämp försökte döda som väntan efteråt. Och jag springer till Klämp. Och jag springer till Klämp nu och säger jag vet att det är du. Och så bara blir jag stävad. Vänta. Jag... Var inte Anders i Reactor? Var inte vi alla i Reactor? Alla var väl i Reactor? Eller var det någon som saknades? Import var du innan Reactor? Ja va? Ja. Sprang igenom kafeterian. Jag såg Linn och... Jag blir förbannad. Det tog 7 sekunder på honom. Kom du från kafeteria? Vi vet ju att det är Klämp. Jo, nu när jag gick tillbaka. Vart var du? Nu när jag gick tillbaka så låg Lukas i Medbay. Nej. Var Medbay innan på vägen dit? Nej, jag har sagt det 2 gånger nu. Jag gick från kafeterian. Det såg Fage och Linn. Nej. Jag gick förbi kafeterian när du och Lucke stod där och pratade. Så... Ja, det är en liten chans, Svelin. Jag gick inte in där. Ni såg där nere och pratade du, Lucke. Men vi röstar inte här alltså. Vi röstar inte, men nästa gång skickar vi Klämp alltså för att han... Nej. Julen hittar ju på som förra rummet. Nej, får jag säga en sak? Jo, nu får jag faktiskt säga en sak. Att när det var O2, jag tror att Guardian Angel räddade mig för att Klämp disappeara bakom när jag gjorde den här koden. Men det bara skickade så jag Linn, så jag Linn. Nej. Jag bara säger det. Han gjorde det. Jag bara säger att han gjorde det. Men... Vi skippar. Sussa var Klämp. Alla... Jag sussar Klämp. Nej, alltså vi skickar honom direkt nästa gång när vi måste rösta alltså. Jag tänker så här bara. Vi var ju några som var med Lucke där inne i admin innan det här. Jag sprang till Medbay, det Klämp stod och pratade med honom, jag sprang förbi upp till Upper Engine. Jag var aldrig i Medbay. Ni två stod och pratade med varann. Nej, vi gjorde aldrig det. Jag sa, jag visste att du Klämp där nere. Ska vi hitta bara på? Jag gick aldrig in i Medbay, jag har aldrig sagt det. Det skrattar ju också Klämp, det här är ingen bra. Nej Klämp, det ser inte bra ut i alla fall. Men ska vi glömma att Timmy fick ut Nimco? Ja, exakt. Men ärligt nu, men lyssna nu, det är en som dog. Men Staxen, tänk nu. Nej. Staxen, tänk nu. Staxen. Nej. Nu kommer trippelkillan. Jag vill inte vara med Klämp. Det är Staxen och Klämp. Fan, jag tror de kan ta det alltså. Det är bara kul. Nu får vi kriga lite. Kolla på mig nu. Ja. Kan du lova att du inte dödar mig nu? För nu kommer du döda mig. Vänta. Du såg inte. Klämp. Hej Julian! Hej! Jag ville ju skicka, men ingen är någonsin på att vara ond alltså. Nej, jag vet. Det är taget spel. Det är två runder i rad som jag vill skicka Klämp som jag inte får skicka. Ja, han såg är... jag på det. Jag tror fan de vinner nu alltså. Jag tror det. Men... De kommer ta det. För... Det är Klämp. Va? Jag? Vart var kroppen?
Jag var i Upper Engine, jag stod i admin och kollade och såg ju att det var två i Upper Engine. Och jag vet att de flesta var nu i admin och sist... Vilka är det mer än Klempel? Så jag Klempel. Det är ju Klempel eller Staxen, Svelin, det är ju Klempel eller Staxen. Det är Klemp på ljudtåget! Så här är det, men lyssna Slin. Vi såg ju mig på live. Men lyssna, jag har en viktig fråga. Lin, du satt på admin table. Var det någon som väntade till Electrical? Nej. För Klemp står i... Klemp står i... Jag är i Electrical nu. Han är electrical och fixar lights alltså. För jag såg att det var... Julian. Jag såg bara att det var två i Upper Engine, sen såg jag någon gå till reaktor och sen... Jag kom och sitta och titta på det här. Alltså, jag bara fixade det. Jag skyddade Svelin. Jo, så att just det. Nej, nej, jag tror inte. Men jag ska inte dra på något här. Men, vi såg ju Klump. Vad gör du? Jag har ingen aning om det. Jag orkar inte. Vänta, vilka ni röstar på Svelin och taget? Vänta. Har ni två med Svelin? Eller jag är fortfarande kvar där. Vi två, men vi är... ja, jag har inte dödat den här. Ni kan inte skicka mig på den här. Lin, du såg mig igår med honom. Är det inte det dummaste att göra alltså, att döda Julian? Hur fan ska Klempa dödat Lin? Alltså? Han är i Electrical om inte han har väntat. Vi stod i admin när mordet skedde, så vi vet ju att det är Klemp eller Staxen. Hallå, Staxen, jag tar ett sex. Absolut. Lin som har dödat honom? Men lyssna här, jag tror du är crewmate verkligen. Och... Du vet ju hur Tage är. Alltså Tage säger ju att Lin har scannat. Vi har kvar den om det är någon mer som har. Ja, men grejen är så här att men visar inte vi ut någon nu så vinner ju ni. Det är det som är grejen. Jag tror inte det. Lin har dödat och du tror inte det på mig. Nej, jag tror inte. Alltså sutna. Vi har gjort medbiskan. Vi har frågat flera andra. Ja, jag tror inte det är de till mig. Okej. Jag har inte dödat Julian. Då röstar jag Klemp. Okay. Jag tror på er då. Ja, bra. Stod ju i Staxen, alla vi fyra. Jag tar din sexiga röst på ja, då. Ja, det är bra jobbat. Faktiskt vill jag röst på denna. Han disappear bakom mig, jag är hund på det. Nej, jag gjorde O2. Va? Ah, det blir tufft Staxen. Vet ni vad, vi gör det här uppdraget, sen följer vi honom. Jag dör nu, han kommer springa hela min alltså counter. Då måste du vara redo. Vad är det igen? Vad gör ni? Nu kan inte jag göra. Vad är det? Det är klart mina färskar nu. Åh oh, jävlar. Nu måste du vara redo. Nu kommer han vilja döra någon. Vi drar. Ja. Två går upp, två går ner. Nej. Nej, jag hann fan inte. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. De vet att det är Staxen. Kolla, det är två dagar, de vet att det är Staxen. Staxen shapeshift rakt framför mig. Åh fy fan. Nej för fan, vi är O2. Staxen. Fy fan. Det var någon som var jag, vi såg det. Det var en till jag. Vart är Staxen? Jag slår in koden. Står du på camps? Ja, okej, bra. Bra. Bra, då är det Staxen. Och då står på camps? Jag är ledsen Staxen. Står på camps. Ja, jag såg det faktiskt på camps. Nej, ni är så jävla pantade. Nej. Ja, ni alla röstat. Ska vi prata om hur din dag har varit Staxen? Vi har 110 sekunder på oss och prata om så. Hur många har skrivit till dig idag Staxen? Har du kommit in tre till nu eller? Sutt nopp. Jag ska döda dig. Vi är live nu så. Nej, nu kan vi inte ta upp det. Nej, verkligen. Alltså, ja. Lite let's go. Awesome. Jag blir lite ledsen om det inte var Nimco nu alltså. Jag blir lite ledsen. Varför kunde vi inte dragit ut Tim innan vi var? Var det Nimco Staxen? Nej som fan inte, det var jag och Klemp. Nej. Och hörni, är jag så lågt övertygande när jag ser skicka Klemp två runder och så åker jag på det. Jag är ledsen. Jag såg att Tim inte fick den. Två runder! Klemp, det var så lovande. Fan jag trodde på er alltså, jag trodde fan på er. Ja jag trodde också, fan. Jag försäktade dig. Jävlar vad snabbt du var. Nej, jag ska lägga av mig där så alltså, det blir bara fel varje gång. Jag litar på dig längre. Nej, det blir bara fel varje gång när jag gör det. Lycka till. Lycka till. Åh. Nu downloadar jag. Vad sa Staxen? Bra. Jag downloadar nu. Bra. 75%, 80%, 90%. Nu är det 100 complete så. Ja, det är bra. Nej, det där var för kort alltså. Nej, fy fan. Du nej. Thank you.
Jag tar någon. Jag medbay scans, Felin. Jag är imposter. Säg inte till någon. Nej men. Var kom du ifrån? Vänta lite här nu. Lucke, det var light. Jag var i navigation hela tiden. Säger vi. Staxen. Vänta lite här nu för fan. Jag tror jag såg Staxen vänta precis här. Nej. Jo. Det såg jävligt lurigt ut. Okej. Okay. Håll ett öga på Staxen. Jag eller? Nej, Staxen. Hade jag rätt, tror ni? Det var väldigt svårt att se. Staxen, jag vet att du vill döda mig. Ja, men jag tyckte jag såg han vänta, alltså. Timmy! På riktigt? Ja. Jag får dammen inte går igenom, alltså. Kan inte du stanna bara här lite, Timmy? Så att han klipper mig här. Staxen, du... Lucas, ser du inte hur ledsen jag blir när du säger så här? Jo, jag ser. Nej, men titta. Alltså, jag hade typ en sekund kvar. När jag var inlåst i Electrical, gick upp genom lower engine, satt mig på cams, såg inget intressant i princip, så gick jag över till reactor och där låg Julian. Jag kan nog klä lucka i alla fall den här killen. Vänta, då kan och, vänta, då och kan du inte för den här killen, alltså för den här. För den här gången. Ja. Jag tror du har varit att det är en väldigt lång runda. Jag har varit på gjort weapons och clear vent där uppe i weapons och så har jag sprungit med Lucke Staxen. Så vart är ni nu? I admin. Hur mycket har du sprungit med Lucke? Alltså jag kom nyss in, eller Lucke kom nyss in. Jag har varit med Staxen, Lucke kom nyss in i admin och sa att han trodde att han såg Staxen vänta. Mm. Så du clearar Lucke fast han precis kom in? Nej, alltså jag clearar för den här killen. Men han kom precis varit, in i rummet. För han har varit, men han har varit nej, på men höger sidan. Jag kommer från höger sidan. Ja, han har varit höger sidan. Ja, det har han varit på höger. Ja, ja men vi sprang ju förbi Lucke och då var han själv, ja. Så han kan ju göra det. Ja. För han sprang bort ifrån O2 när larmet gick. Mm. Men jag hade inte hunnit från O2 till reaktor och sen till admin. Det hade inte gjort. Jo, man kan vänta. Jag tror inte det. Jag vet inte hur man gör det. Jag ska bara. Nej, jag tror inte Lucke skulle göra det. Klassiker. Ja, men jag vänta tror nu Timmy och Lucke bara. Jag säger det. Jag är med dig. Jag är med dig alltså. Det är sus. Vi har ju ingenting att gå på i princip. Varför tror du eller ja. Vadå? Jag fattar inte. Ja, vem är det? Jag och Suttnapp går mot högersidan av kartan när O2 går. Ja. Ja, men du var inte där då, Tage. Okej. Jag och Suttnapp går tillsammans. Du kommer springandes från Shields in mot Storage när O2 går. Så du skiter i O2 helt och hållet. Så då är vi sus av det redan. Och sen så fort... Nej, vadå? Jag är på väg till admin för att klära O2. Ta den lägre. Ja, det gjorde han faktiskt. Det låter rimligt. Det kan vara. Men sen att Timmy direkt... Ja, jag klärar Lucke från den killen. Det är första han säger. Ja, exakt. Och då känns det så här, okej. Det är för att Lucke var på högersidan hela gamet. Jag vill säga bara att i början när lights gick så precis när lights gick så Lucke helt still vid kafeterian. Ja. Bara liten sus. Jag är sus på er med resten. Ja, ni har fel allvar. Jag tror verkligen. Jag tomte nissen. Ja, det är ju gött också att en imposter är sniper. Timmy, det är ju lätt så att en imposter går med ja, den här skiten. Du är för lugn för att vara imposter. Alltså, du är också safe, jag tror det. Är det någon här som har medbyskan? Men Klem, du brukar aldrig vara på mig på det sättet. Vadå? Nu är vi döda. Nej, akta. Det är för att det är många som sussar dig, det är därför. Springer så svårt. Men vadå att jag står still? Jag kan väl röra mig samtidigt som jag saboterar? Ja, men du, har faktiskt... du lärt dig hur man saboterar? Nej, men sluta nu för fan. Nej, men fast det var bara en kill dock. Men aldrig. Nej, gör uppdrag nu. Vi vinner. Jag är fan stensäker, alltså det är inte du. Nej. Då är det fan, då har du playat med. Staxen.
Jag tar upp det. Tage, vad gör du? Ja, men jag hade en kvar på min häst. Nej, så jävla sus alltså. Fy fan. Nej, skicka gambru. Har någon medbay scan eller? Nej, jag har faktiskt inte. Har du eller? Ja. Ja, men jag ser på din... Ställ dig så långt bort du kan och klicka på... Men jag kör det då. Jag kör. Men du kan avsluta den. Kan jag? Ja. Ja. Okej. Ställ dig så långt bort du kan så ser jag ju på din gubbe. Ja. Jag kör då. Okej, du viker. Det där man ser på rörelsen när man medbay scanar. Ja. Tack. Thank you. Fan vad grymt. Då kan du klara mig. Ah, men Timmy, oj, vad fan? Timmy, nu... Timmy. Varför skulle jag bevisa det för dig? Ja, det, folk det misstänker kanske. Ju oss för helvete. Ja, det var skitdumt. Ja, det var ju fruktansvärt. Ja. Det är lätt att vara efterklok. Alltså. Ja. Körde ni med mig? Ja, jag kan på det nu alltså. Alltså, jag trodde fan att ni skulle döda mig när dörrarna stängdes. Vänta, vilka har sprungit tillsammans nu? Jag kan klära Lucky helt alltså, för han gjorde scan alltså. Jag är säker. Jag var med Timmy också. Det är ju passande, med tanke på att vi är två imposters. Okej, så ni två var tillsammans. Vart är Staxen? Jag var i storage med Svelin. Jo. Så ni har varit tillsammans? Nej. Och bara nu i slutet. Bara nu i slutet. Okej, så vart kom du från in i storage? Jag. Ja. Mm. Jag kom från lower engine. Okej, och Svelin, du var i storage. Vart kom du ifrån? Oj, vad gjorde jag sutnopp? Jag gick admin, gjorde film. Ja, det var ju admin, så vet jag inte vart du var. Sen gjorde jag tanken längst upp, sen gick jag tillbaka och nu är jag på väg mot tanken längst ner. Gänget, en tank. Men du var i storage, eller? Ja, men jag är på väg mot, alltså jag är precis utanför lower engine, så jag... Alltså, vart är ens kroppen? Jag kan säga, innan jag gick till medbay så jag har varit överallt. Vart har du varit överallt? Senaste... Har du varit överallt? Frege, vänta lite här nu. Ja, en task kvar i lower engine. Får jag bara säga en grej? Det går ganska långsamt. Det känns som en Frege-runda. Du har inte sagt så mycket heller. Men du har varit överallt. Ja. Men Suttnopp, vart var kroppen? Kroppen är i admin. Vart har du varit, Nimko? Jag är med Suttnopp nu i slutet. Ja, han är med. Nu har han stått och kollat på när jag gjorde download och räknade. Med en sekund. Ja, det är gick upp till admin. Dock så är jag en sak att säga. Nej, alltså i slutet bara. Kommer in i medbay så stängs dörrarna. Alltså, det var ju fan någon klämp. Klämp, du var ju fan inne i admin. Ja, men då hade vi dödat dig. Ja, men det var ju när du och jag var där. Ja, du var där. Kroppen reportades ju precis då. Försöker du anklaga oss här nu, Frege, för att vi anklagade dig? Ni anklagade mig! Jag skippar. Så ni förstår. Ja, det ska du fan ha. Då känner du att du känner dig tvingad att anklaga oss tillbaka för att du är imposter. Nej, men sluta, vem är det som röstar på mig? Frege, är det du va? Nej, det var det inte. Nej, jag skippar också. Fan, jag blir anklagad för allt nu. Det är inte mycket kul alltså. Ja, men du... Task. Ja, en kvar. Aj då. Hallå? Kom ni igenom? De kom inte igenom. Jag trodde vi hade det förra runden. Så Julian har lovat mig godis när vi kör. Han är död. Oj. Nu kommer vi förmodligen att dö. Kan jag säga. Ta någon där nere eller? Men. Nämen. Vad fan? Okej, okay. Nu kör vi lite research här. Hej Lin. Jag blir jätteskumt. Jag kom från upper och ner in hit. Jag går in på kameran och ser att Fregge går ut ur medbay. Men när jag var i medbay var det ingen här. Jag tror han har väntat från electrical till medbay. Ja, men sådär. Då var min teori rätt då. Jag tror faktiskt det. Där är ju Lucke!
Lucke? Ja, jag kör. Åh, oh, tur du lever. Oh my god, jag tror att det var Lucke, vi alla trodde att det var du. Där är ju Lucke. Ja, jag tror det är Frägge. Nej! Nej! Frägge. Vadå det är Frägge? Men han väntar i med dig. Det var Lucke. Nej. Ja, det är 100% Lucke. Va? Jag? Varför då? Jag, Timmy och Staxen. Vi var ju... Åh, herregud. Och Lukas stod på en stack. Fan, man ska aldrig stå på en stack. Nej, era jävla nötter! Fy fan, alltså ni är så dåliga! Ni är så Lukas, dåliga! Lukas, du pratade ju. Jag vet att det är... Lugnare. Vilka var på stacken? Vilka var på stacken? Vilka var på stacken? Jag, Timmy, Staxen och Lukas. Vart är stacken ens? Vart är kroppen? Kläm... Vänta. Kläm, Timmy. Det är, okay, men lyssna nu. Timmy och Lucke clearade varandra. Och det betyder ingenting, för vi trodde att det var imposters. Men nu när Timmy är crewmate, då måste Lucke vara clear. Och eftersom Timmy är död, Lucke är clear, så är det ju Klemp eller Staxen, eller? Det är Klemp eller Staxen, eller Lucke. Lyssna här nu. Lyssna här nu. Stod vi inte alla och sa att det var Lukas? Hallå, kan jag få säga, men det var när Timmy levde. Ja, men ni kan, Lukas prata. Kan jag få säga en grej, eller? Lyssna inte på Klemp eller Staxen här nu. Jag är inne, Svelin kollar kameran och han misstänker Frägge. För att det ser ut som att han väntade. Jag har också misstänkt Frägge. Sen går jag in på kameran och tittar och lyssnar. Så jag hör ju att Klemp och Saxen kom in i rummet. Alltså jag har inte ens klickat ur den här jävla kameran. Och sen hör jag ett jävla liv. Och nu är både Staxen och Klemp på mig. Nej. Alltså ni får ju välja vem Lucas, ni vill lita Lucas. På här. Va? Jag är på dig och Klemp. För att jag vet att det var någon av er. Jag vet inte vem utav er det var, men någon exakt, av er är. Exakt, det är ju någon som av er. Som sagt, Timmy har clearat Lucke och han är en crewmate. Alltså, är Lucke det är Klemp. Det skulle ju vara världens big brain play och döda Timmy. Jag tror inte att Lucas är så smart och... Jag skulle säga säkert kortet är att Frägge är en av dem. Frägge är en av dem, skulle jag säga. Det var ju det här med att vara lila. Ja. Nej, jag sitter på att hängt ihop. Jag tror att det är Lukas alltså. Jag vet inte, det är Staxen eller Lukas. Vet du vad, i och med att det är jätte... Att Klemp är så på mig, alltså, nej, alltså. Jag slänger det tillbaka där alltså. Ja, vi skippar det. Nej, men det här får vi inte rösta. Nej, fan, nu så här kan vi inte göra. Det är Klemp, gänget, det är Klemp, jag är ganska säker. Eller Staxen. Nej, det är Lukas. Ja, där hörde jag mer att det var Klemp. Lukas, du kastar alltid paj på mig. Ja, men det är alltid... Oavsett om det är jag, det är ju alltid det är jag du. Eller inte. Försvinn här. Kan du svära på vem var det? Kan du inte. Mamma igen? Låt mig vara nu. Lukas, kan du svära på Timmys mamma? Det är så dum i huvudet. Åh, gud. Ja, men se, ja, det är uppenbart. Kan vi inte bara dra ut honom? Jag tror det är Frägge fortfarande. Ja, men jag tror det kan vara Frägge och Klemp. Alltså det här kortet. Det är Frägge. Jag tror verkligen att det är Frägge. Det är Frägge. Såg han gå ifrån kroppen precis i Electrical. Frägge, vad tycker du om det? Vad du, Frägge? Jag står i Dover Engine och gör klart den sista delen på min bensindunk jag har kvar. Nej, det är... Jag lämnade precis... God. Vad sa du? En sak som... Jag står i Dover Engine. Gör den där grejen. Med tanken. Man ska fylla på. Det är min sista task. Gänget, tänk lite nu. Ja, nu vet jag att fokus är på Frägge. Men om vi går tillbaka... ett kapitel till vad heter det? Security. Jag är inne på kameran. Staxen är död nu. Det var bara Klemp kvar. Ut med Klemp. Det är han 100%. Men jag tror han är aldrig på mig så här. Men sluta. Jag tror också att det sätter Klemp direkt, men, direkt bara. Nej, men jag tror att Frägge är den som är mest alltså clear för att vara traitor. Alltså bara säga en sak. Jag har två saker varför tror du Frägge. Jag har sagt det till Lukas att jag kommer från kafeterian ner till security. Ställer mig vid kameran och då har jag också gått ner mellan medbay och gjort mina samples däremellan och går upp igen. Jag går in på kameran och ser Frägge komma ut i medbay. Men jag vet ju att ingen kan komma ut där, för jag kommer ju från den rundan. Ja. Det var redan just då. Det är så sen, klart, han borde ju varit utrustad redan. Ja, och sen ska jag gå och hämta mina samples och då ser jag Frägge komma in i medbay och vänta. Innan ni säger, om ni säger att ni är... Vänta, lyssna. Kan jag få i alla fall säga någonting? Ja.
vi säger att ni har sett Fregge döda, varför lösar Lukas på mig då? Inte jag vet, det är jättekonstigt också. Jag vet, det är jättekonstigt också. Det måste ju peka på hur mycket som helst att det är Lukas. Men hallå, låt, vänta lite här nu. Vänta, låt förklara. Vänta. Timmy har klärat Lukas. Lukas är inte imposter. Chilla nu här. Då är ju de på. Okej, Svelin, när såg du mig? Det var för 2 rundor sedan det hände. Då sa jag till Lukas i security att jag såg det där. Ta Fregg och göra tasks. Det var när jag såg dig komma ut med dig när jag var på svalen. Låt mig säga mitt. Den runda så var jag uppe i kafeteria. Ta Fregg. När du anklagade mig. Ja, det är förmodligen rätt. Men gänget, vi måste ut med klämp. Vi måste ut med klämp nu. Nej. Hey, gör tasks. Det är inte jag. Då hade inte jag röstat på Fregge alltså. Jag kan inte. Jo, det hade du definitivt gjort. Det hade du. Nej. Ska du vara med mig? Nej. Försvinn. Det är inte jag. Varför springer jag? Är det någon som tar det här inne eller? Jo, Lukas. Ja, där var du död. Lucke. Fan också. Men Lucke, de andra 3 var där uppe så jag tror de vet nu att det är du. Ja, nu måste de veta. Okay. Men nu får de fan jobba. Ja, okej. Herregud, hur kunde jag inte se det där? Nej. Ja, jag såg den precis nu när du sa det. Ni står där va? Ja, det är därför jag skrek. Hallå! Jag blir sjuk i sviken om de inte drar ut klampen. Verkligen. Lyssna nu, jag måste säga. Eller, jag vet inte. Vart var ni någonstans? Jag måste säga så här. Jag har suttit och hängt upp hela matchen. Han har inte dödat någon. Men det betyder inte att han är hardclearad. För att det har aldrig varit en double kill. Det har bara en varje runda, en varje runda. Den här gången har jag varit med mig hela tiden. Ja just det, ja, det är intressant. Snälla att de tar den här. Det är klämp. Ja, det är nog klämp. Jag tror också det är klämp. Men Svelin står i admin och bara skiter i det. Ja fast hon skulle inte göra det om hon hade. Nej, alltså jag såg verkligen inte. Det är jättekonstigt att bara stå och titta på sådär. Jag tror att det är. Ja, vi tar klämp. För han dödade i security. Bra. Tack. Alltså det måste ha varit Staxen eller Lukas. Ja, vi har redan röstat. Han fortsätter. Lukas är död. Ja, Lukas är död. Jag tror jag kan säga vad det är. Ja, Lukas är död. Ja, du dödade mig precis. Det måste ha varit Staxen och Lukas. Båda där blev dödade. Jag bara står kroppen och bara, hallå. Ja, det var jätte. Gud vad vinner. Alltså jag har tänkt så mycket på det här matchen. Så gänget. Ja, bra jobbat. Varför anklagade ni mig? Jag gjorde inte ett jävla skit. Jag var ju tvungen att skydda min egna rygg. Exakt därför. Försökte jag big brain play. Jag dödade inte någon. Alltså jag gjorde inget. Jag hade gjort typ alla tärster. Dödade ju Electrical. Ja. Det var inte så jag. Nej, det var jag. Glöm. Ja, var det? Ja. Fortfarande 2 vi kör då. Jag visste det. Ja. Det är fan roligare att bli crewmate alltså, för då slipper man stressen. Nej, jag hatar att crewmate är lite. Om du gör sån där som du gjorde på Reactor. Dör du bara, nej, och så dödar du mig. Jag missar en. Känner sig så kass. Hur går det att skjuta här då? Känner sig så kass om man missar en asteroid alltså. Ja, jag vet. Får en belöning. Så att jag kan lita på dig. Jag har medbase-scan. Hejdå. Kom då. Jag ska göra den här. Download, efter download. Jag gör den här. Inte här, fel. Här. Nej. Nej, inte jag heller. Nej, Juri. Jaha. Hey, va? Han var ju nyss här. Fregge. Var du kvar på cams? Jag följde efter dig för jag såg Julian komma ner ifrån ifrån kafeteria kom han. Ärligt Fregge, vem går på cams det första man gör? Fregge gjorde. Jag ville hålla koll. Vart är ens kroppen? Kroppen är, det är ju lights, så kroppen är på, alltså där man fixar lights. Jag antar, vänta. Julian. Är du? Jag är i medbay. Medbay scan, så det är lugnt.
Då kan du vänta till rakt därifrån. Jag har också medbase-scan. Eller så har du väntat, Frigge. Nej, okej, okay, nu! Nej, jag bara sa nej, men Frigge. Du är en konsus. Jag och jag är clear för den här killen i alla fall. Okej. Okay. Lucky är clear för den här killen också. Är du säker på det? Axeln kan ja, du vi gick ju båda från weapons ner till storage. Ja, jag bara kolla. Men Frigge, okay. Vad... Så vi har en Frigge och en Julian som är i security och en i Melbay. Mm. Nej, jag är inte security. Jag är storage på väg till... Men Julian säger att han har medbay scan, så vi springer bara... Jag suttnar på det, så att vi kollar bara det. Då är det Frigge. Då kör vi. Grov flyt. Ja. Axeln är light seeker. Nej, okej. Frigge, du får andas lite nu, Frigge. Nej, för jag blir av vårt hus snart. Nej, men... Då kan du inte vara med och spela, Frigge. Okej. Okay. Alltså, vad händer? Varför röstar vi ut Frigge? Vad gör vi? Ja, jag känner att det blir lite för på oss. Ska vi inte ut med Frigge? Han åker ut med sig. Nej, vi ska skippa. Vi tar den nästa. Det är... Stackars! Skit hit. Frigge, kom här. Åk inte. Släng lite skräp. Hej. Tjena. Vad tror ni det är, Frigge, eller? Ja då, tomtejävel. Ska du döda mig nu, eller? Nej. Eller? Jag ska. Okej. Jag är tracker. Va? Ska den vänta efter sig? Du såg ju det där. Ja. Men frågan är, var är hon? Spelin, vart är du? Jag var precis i admin och gick upp nu till kafeteria, för jag såg att det var någon som stod där. Jag såg inte. Jag sprang med... vi var i storage. Lin, eller hur? Ja. Ja, det stämmer. Sprang upp på admin. Vänta, är inte jag utrust? Jaha, jag trodde jag kan. Det blir 4-4. Var kroppen någonstans? Där. Alltså, Svelin dödade framför mig och såg. Svelin slicade framför mig och Tage. Va? Jag stod i admin och kollade vart alla var. Då såg jag att det var en var i kafeteria och tänkte att nu är någon död i kafeteria. Men då ser jag på att Frigge står där, AFK. För jag kan faktiskt klära staxen för den här killen då. För han står i storage och fyller på tank. Men Swirling, du hade inte hunnit dit upp. Vi möttes ju precis. Men Staxen, du såg ju mig, så du borde kunna säga att jag var i storage. Du eller? Ja, men jag kan säga att jag såg Swirling springa upp, så... Staxen, för tyst. Nej, jag kan inte klara dig för hela... men just nu kan jag klara dig. Men du ser ju mig där nu. Den dog för 2 sekunder sedan. Ja, men han ser ju mig där nu, så... Jag tror att det här är Timmy. Men hur? Vem är det som har sett detta? Vem är det som har sett detta? Hur? Jag och Tage. Var det så? Tage och Timmy, eller? Nej. På Tage. Tage Sutnoff. Då kan det vara Tage Sutnoff, för du har försökt få ut folk nu. Nej, Frigge, du kokar inte nu. Du kokar inte nu. Jag och Julian klärde varandra på med. Jag är sus på Tage och Sutnoff. Men eller så försöker Frigge. Så Frigge, du har ingen koll nu alltså. Timmy, vart var du någonstans? Julian och Sutnoff kör med. Jag är storage med Staxen. Ser du Timmy just nu alltså? Ja, jag ser Timmy just nu. Och kan du göra hit då alltså? Vänta, vilka andra ser varandra? Vänta, Lucke, du var också i storage. Han sa att vi var precis där, då borde ju folk ha sett Lucke där. Nej. Va? Jag har inte sett Lucke. Jag tror också att det är lite grejer. Jag möter ju dig. Men nu får ni ge. Om du sa att hur han du upp dit, det var jättelänge sedan vi möttes i storage. Det var det väl inte? När det är 7 personer. Det var 20 sekunder sedan. Jävlar vad du hoppar på 2 personer med clear flagga, alltså, ärligt. Nej, nu får ni chilla lite. Det tycker jag också. Vilka var det som var i
Medbay för det första. Stopp, jag har tagit. Jag har tagit. Kom. Stopp, kom. Ja. Lucke. Okej, vi måste ta tre killar för att vinna. Mm. Kom, följ efter mig. Vi måste göra, kom. Mm. Vi måste göra double kills. Kom. Ja, men gå först. Hejdå. Så är jag Lucke! Så är jag! Ja, det är snyggt Lucke! Det är snyggt! Staxen, alltså Staxen clearar! Det är snyggt Lucke! Jag clearade inte alls, jag sa bara att jag var med honom då! Jag vinner med Lucke alltså! Åh jävlar! Det är jävligt snyggt! Men du, hade jag varit med på topp... Ja, men det var snyggt! Men det var bra att lyssna på mig, annars hade jag inte vunnit! Det är helt sjukt alltså! Ja, det är bra Timmy! Du dödade Fregga där uppe va? Ja! Ja, bra. Och så shapeshiftade jag in till Fregger. Jag sa det till dig, vi behöver bedöva tre för hur kunde både Lucke och Timmy vara treade för det? Vi spelade det bara helt insane bra. Alltså. Okay. Ja, du clearade det Lucke för... Jag clearade Lucke första rundan, från första killen bara. Men du, nej, det var inte det. Med scan att man kan cleara folk, alltså... Han försökte anklaga mig. Jag sa ju att Lucke inte var i storage när han sa det. Timmy. Ja, Lucke försökte ju anklaga mig. Ja. Timmy, du är halvvägs nu. Oh. Halvvägs. Halloj. Nej, det ska du hurri. Den var intens. Ja, Hej hurri. Hallå Elias. Bra spelat Lucke, Ja, tack så mycket. Fan, alltså, så blir jag aldrig imposter heller. Det är lätt att vinna då liksom. Ja, det är så jävla bra. Hur går det då Julian? Det är gött eller? Halloj. Är det gött eller? Hänger du med och kör en swipe card? Det gör jag. Är du duktig? Ja, kolla. Försöker jag. Ja, jag med. Där är jag. Vad hette han nu igen som var så dålig på swipe card? Vem fan var det nu igen? Jag följer efter! Jävlar vad är det? Vad är det som händer? Det där var inte Lucke! Nej, det var Svelin! Jag vet! Helt! Ja, bra! Vad är det som händer? Lucke, vart är du? Jag är med... Lucke och jag är i utanför admin. Vi gjorde swipecard precis. Vadå då? Jag såg Lucke döda och Svelin var precis där, då är shapeshiftad Svelin. Jag är bort en navigation med Fregge. Vänta. Tage... Det är med mig i navigation. Ja, det där var väldigt snabbt. Jag är väldigt på hörni. Jag tror att det är Tage, hörri. Ja, skicka ut. Nej, för att de har kunde double kill oss. Ja, nej, för att vi såg Lucke klippa. Vi såg Lucke klippa. Vänta, hallå, vad röstar ni på nu egentligen? Julian och Tage. Varför röstar ni så faktiskt snabbt? Tage som skickar ut mig. Vänta. Vilka är tillsammans? Jag, Hurri, Fregge och Svelin, vilka mer? Jag är med Staxen i storage. Bro, du är ju suttop. Inte igen till mig. Sorry. Det är suttop. Inte jag. Vad Svelin? Jo, det är du suttop. Var är du då? Suttop navigation? Är du suttop? Jag är precis bakom typ Lucke och Julian. Jag var ju precis med där nere vid communication. Bakom? På väg bakom mig. Det stämmer, jag såg det. Ja, det stämmer. Kroppen ligger i O2 så han har lika gärna kunnat springa upp där. Okay. Ja, det hade jag lika bra kunnat göra, absolut. Men jag sprang efter. Men rösta inte Sutnop. Nej, du sprang inte. Vänta. Hallå. Sutnop, dygnade man ner oss till Shields. Sen efter Shields tappar vi dig. Jag tog Shields.
Jag tog shield, så gjorde jag download i communication och sen sprang jag efter er. Det är med att jag är efter. Det är ju skumt, för jag luckade ju admin swipe card och du är ju fortfarande inte kommit ikapp. Ja, ja, absolut, men... Ja, ja absolut. Det, ja. Absolut, jag är inte clear överhuvudtaget. Alla andra är tillsammans. Dessutom. Inte jag, grabbet. Förlåt för det där med Svelin, jag var för snabb. Men alltså jag såg dig i navigation, det var ingen annan där. Jag och Hurri sprang till O2, sen kommer en lucka och dödar. Förlåt Svelin. Navigation. Ja, det är, jag är navigation med Frigge och jag kommer nerifrån. Så. Ja. Så. Vad säger du då Lucke? Jag var i navigation. Nej alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag har ingen aning. Det är så fall på att slå Svelin då, jag har ingen aning. Väldigt tyst. Är det någon av er som har medbase kan då? Men hur åker du? Det är en person med två imposter. My days. Herregud, lycka till. Men vi skickas ut någon pass, vi måste det. Nej, jag tror att det var spel. Jag tror fan att en smart grej. Du sa ju nyss att det inte var det, stopp. Frigge, tro mig alltså, det är... Det är Sutnob. Hur är du vet att Sutnob. Nej, hallå. Kolla min player ni. Jag håller kvar Sutnob i medbay för att jag tänker lägga en tracker på han. Jag ser att jag ska springa iväg, så jag springer ner till kafeterian och gömmer mig där. Och så ser jag Sutnob springer upp i medbay, så springer tillbaka Sutnob, dödar han, och så ställer du på vänten. Det har varit enkelt för mig. Va, fan vad snyggt du ljuger där alltså, Julian. Du, det där var riktigt snyggt hur du ljuger där om att du är tracker. Så här, det är Julian i såna fall. Jag lämnade dig kvar i medbay, Julian. Gjorde du det? Ja. Jag sprang före er och så säger jag, vad har du för roliga task? Du bara, nej jag har ju inga sådana. Vadå? Jag sprang före, nej du sprang före mig uppifrån, vet, vad fan gjorde vi? Vi var nere, du, jag och Frägge eller någonting var i medbay. Och sen så gick jag därifrån och lämnade dig och Frägge. Det var vi. Och sen så... Tage. Det här är ju self-report. Nej, jag måste rösta på dig, för jag var sus på det förra runden. Vänta, det är Julia alltså. Vi gör så här, vi tar Sutnob sen. Nej. Men varför ska Tage, och Tage, du vet att det är sju kvar nu. Har vi fel nu så förlorar vi. Men Julia, Tage. Ja, men ni hittar ju ingen kropp. Jag lägger en tracker på dig nu. Du får springa till valfritt rum, sen kommer du tillbaka till kafeterian och se vilket rum du var i. Nej, Julia, det är mig som tracker. Men problemet är ju här ändå om vi röstar fel så bara reaktor. Nej, hörni, alltså kolla, Sutnob var den enda som var ensam. Vi såg Lucke döda, alltså det är så säkert att det är Sutnob. Hallå, jag såg en döda, jag la tracker. Jag gjorde 2000 gick till dig och ingen kan skicka han. Jag hade aldrig vågat säga att han var tracker. Lukas? Jo, alltså det här är så snyggt, alltså av Julian. Det är jättesnyggt av dig, Julian. Alltså jag ger det verkligen till det. Alltså det är så snyggt, Julian. Jag håller med, det var riktigt snyggt om vi skickar er nu. Alltså nej. Ja. Du har ju varit väldigt tyst faktiskt. Nej, alltså jag vet inte vad ni snackar om. Det är det. Så jag håller med där faktiskt. Jag har inte sett någonting. Nej, jag vet inte heller. Ja, men alltså, då kan det vara Lucke faktiskt. Då är det Lucke och Julian. Jag tror det är Lucke och Julian. Nej. Då. Ja, vi tar Sutnob och sen Julian bara. Det är Lucke och Julian då. Hurri. Nej, vi tar Sutnob och sen... Det är Julian. Jag är helt säker på att jag lägger track på någon. Vi tar springa till valfritt rum och jag ser. Sutnob, du har varit på alla i lobbyn. Du har varit på mig, Lin, Julian. Jag tror inte det är Sutnob alltså. Är ni dum? Det var Sutnob garanterat. Nej, det är inte Sutnob. Lägg på mig, kom här. Lägg på mig lite nu, vad är det som händer? Spring till ett valfritt rum, ser jag när du kommer tillbaks. Kolla Lucke, nu lär jag track på Tage. Han får springa till ett valfritt rum, jag ser vilket rum han var. Han är i communications just nu. Kolla nu när han kommer tillbaks. Vilket rum var du i? Koms? Ja. Men hallå, spring för fan. Jag har track på honom. Jag såg han döda. Lucke, nej! Jag har fan inte gjort någonting, det kan jag säga. Alltså, nej, det behöver du inte ha gjort. Men Sutnob, det är 100%. Sutnob börjar susa Lucke, det är inte Lucke heller. Saxen, stå still. Tack, nu tar jag dig. Vad ska jag stå still för?
Alltså, vad är det som händer den här rundan? Jag fattar inte. Ja. Den här underbara rollen. Ja, ja, men jag trodde det fan inte du visste det. Då skulle vi vilja klara oss starten på den här, tror jag. Ja, härligt. Det vill jag också göra. Okay. Och så vill jag klara Lucke, eftersom att Sundhopp skrek att det var Lucke. Så skulle jag nästan vilja klara Hurri. Jag skulle vilja skicka Timmer den här rundan. Nej, men jag kan backa det. Ja, fan också. Ja, jag med. Så. Och är det inte han, så då är det ganska obvious att det är Hurri, tror jag. Men det borde vara... Det är inte jag. Då, jag tror Hurri. Det. Tror det, Timmy. Om du säger att det är Hurri, så röstar jag Hurri. För att det är inte jag. Oh, fan, vi vann där. Ja, det gjorde det inte. Klart. Då är det lugnt. Ni är helt ute och cyklar. Okej. Okay. Julian, vem har klärat dig då, Julian? Elias, bort för fan. Jag är inte, varför, ja, men det, varför jag man hör på dig, man hör alltid på dig. Ja. Boys, fixa inte light, för då kan vi inte, eller, jo, vänta. Vi måste fixa light. Jag springer och fixar. Ja, gör det. Grabbar. Nej, jag vill inte stanna. Glöm det. Lyckas. Jag vill bara säga, röstar ni mig, då åker ni. Jag tror fan det lyckas, eller? Ja, du är så Julian, du är så jävla dålig. Kalla möte då. Ja, vi kallar det. Ska vi kalla ett möte? Vänta. Julian, du är tracker, eller hur? Jag är tracker. Han... Hurri, spring till ett valfritt rum. Jag ser vilket rum det är. Vänta. Men han, eller Sutton, försökte skicka Lucke. Det betyder att det kan vara Staxen. Eller Lucke? Hur kan det vara jag när jag är clear åt mig? Hur har vi clearat det? Okej. Vi är så dumma. Vi är så jävla dumma. Bland, det är inte du. Lämna inte mig med Elias i alla fall. Det är strax igen, ärligt talat. Försvinn inte då. Nej! Åh, herregud. Hallå! Lukas. Ta möte istället. Vad fan, kan ni göra era uppdrag, eller? Är ni klara, eller? Jag är inte klar, men jag tror det är Staxen. Va? Jag tror det är du. Lucke, nu. Ja, jag visste det. Åh, det är så... Det lyckas! Du är så jävla dålig. Nej! Lyckas, Elias. Du är så dålig. Jag orkar inte, Elias. Du är så... Det hör så tydligt Lucas. På dig. Du är så jävla lucky. Det är Lucas. Julian, lyssna nu. Jag är Lucas. Admin. Han Lucke. Klipper precis framför mig. Han klipper precis Lucke. Framför Lucke. Mig. Han har inte ens röstat den. Ja. Lucke. Det är så dåligt. Det är så jag dåligt. Tycker synd om Hurri som har 0 poäng. Så är det han som får en poäng nu. Så jag bjuder på det. Hur åker du, Lucas? Så mycket så jobba. Hur? Jag orkar inte! Det är så jävla nära! Hur det skulle aldrig bli så där till sig annars. Nej. Bara sitter och skriker rakt ut. Det är så dåligt. Åh, det är så nära, Lucas, det är så nära. Lucas, det var inte dåligt, det var jävligt bra. Det var nog kanske. Lucas. Jag skulle bara sitta på, eller var det Timmy? Det var Sutton, det var jag. Men jag låg på Sutton. Kom här, Sutton. Jag försökte verkligen. Lucas, det är jävel alltså. Jag ska tillbaka, Svelin. Du är så jävla god. Fan, det var också. Varför skulle du bli så uppspelt? Fan, alltså Lucke, du borde kalla ett möte där istället typ. Jag bara försökt. Du hade kunnat trycka ut med det alltså. Jag hade röstat ut Hurri. Ja. Ja, jag vet. Jävlar när det var. Jag fick panik. Du gjorde ju bra som anklaga Lucas i slutet. Det gjorde man att de inte trodde. Det var det faktiskt. Jag trodde inte det var Lucas. Ja, det var bra slutet. Det var en ren chansning. Jag tänkte att fan, jag kan få med Julian, för misstanken är mot Hurri. Så jag tror, nu tar vi det på röstningen här. Fan. Julian. Du blir en jävla kung alltså. Helvete vad nära. Vad fan. Elias. Sluta skrika. Man får inte skrika så högt.
Men du får chilla för dig. Du kommer. Fräck. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15, 16, 18, 10! Åh gud. Fan, jag tyckte jag skulle ha två vinster idag. Jävlar vad snabb du var där, Lukas. Ja, jag siktar rakt. Så bra aim. Är det du som är imposter? Åh! Det är det. Jo! Jag vet inte. Jag är så glad. Lämna mig fred, det är Elias. Yes! Gött! Han skriker i början. Gör en scen. Kom ihåg att jag har sagt det här nu. Kom ihåg det. Jag känner honom. Om du dödar Svelin. Vänta nu. Okej. Innan någonting händer. Elias. Oj. Är det? Oj. Vad är det, Lukas? Nej men, jag vet hur du beter dig när du är imposter. Elias. Okej, jag vet hur du beter dig. Ja. Kör på. Julian, vart kom du ifrån när du stack in till admin? Jag är admin. Vad? Jag står med svaret. Herregud, hurri, där sålde du dig själv. Där sålde du dig. Då var det shapeshift, för jag såg det precis. Nej. Tyckte jag att Lukas var snabbare. Tyckte ni var lite mer snabba. Det kan faktiskt vara shapeshift. Låt mig förklara. Låt mig fucking. Låt mig andas. Låt mig andas. Tori prata. Okej, kolla här nu. Jag springer med Lukas in i storage. Jag springer upp till admin för att göra en task. Jag kör download eller upload. Jag kan fortfarande inte skilja på de två. Och sen ser jag Julian springa in. Så säger jag hej Julian, får inget svar. Sen springer jag ner till storage för, och då ser jag en reportknapp. Då frågar jag Julian vart han kom ifrån, om han kan få storage eller cafeteria. Och han har varit någon helt annanstans. Enda jag vet har varit i närheten. Men vänta nu. Vem har Julian varit med? Jag har varit med Suttnopp, Staxen och Svelin. Svelin, jag och Staxen har varit hela rundan. Suttnopp kom och okej, bra, ut. Bra. För jag tänkte om det bara var en. Kan det vara Suttnopp? Det kan vara Suttnopp såklart. Det är klart det kan vara Suttnopp. För han kom ju från storage-hållet. Exakt. Nej, jag kom uppifrån. Nej, han kom uppifrån. Jag såg han kom uppifrån. Ja, men Julian-klonen sprang uppåt han. Suttnopp. Nej, det har jag kunnat ha väntat, men det är inte jag som har gjort det. Det är en self-report. Jag känner... Jag känner... Lukas, du röstar ju för snabbt, för helvete. Ja, men... Jag hör på dig, Elias. Det har varit lite för tänd där i början av rundan, kände jag. Mm. Lukas, då jag kan du, förstå det om han såg Julian, men nu kan du klara Julian. Rösta inte. Alltså, Lukas, du har börjat läsa mig fel. Det är fan bra. Vem var det som väckte idén om att det var Hurri från början? Fan, du typ. Nej, det var det inte. Men skämt, är ni med mig nu, grabbar? Är ni? Ja. Nej. Det är du, alltså. Ni är fuck lucky, alltså. På med. Vad håller ni på med? Håller ni på med? Så jävla god, alltså. Oh, nej. Jag vill vara med dem. Vänta. Nej, fan, det var nog fel. Kan det ha varit det? Lin, var det fel tror du? Ja. Jag tror det var fel, ja. Åh, fan vad du springer. Nej. Jag tror det var fel. Ja, om vi får det bara översökat då. Nej, sluta. Okej. Okay. Julian. Åh, det är fan Julian. Där inne. Ej, vilka legender alltså. Julian. Va? Hur snabbt gick? Vadå Julian? Jag står med Staxen i navigation. Jaha. Ja, verkligen. Nej, Lucke, det där. Lucke. Chilla nu. Lyssnar du på det här? Snälla, chilla lite. Hoppa på tåget, hoppa på Hurris tåg. Jag möter Julian i storage. Jag springer upp electrical, där ligger kroppen. Då är det shapeshift. Eller så är det self-report, Lucke. Du var så jävla säker på Hurri. Nej, men jag vill bara säga en sak. Jag stod i AFK. Okej. Staxen och Julian, vart var ni? Vi är i navigation.
Okej. Okay. Vill du säga något med det? Nej, men det enda jag kan säga är att det är en shapeshift, eller så är det faktiskt Julian som har dödat. Nej, jag vet också. Electrical. Det är omöjligt att det är Julian. Kan du vara för det, Svelin? Ja, för att jag, Julian och Staxe var med varandra hela första runden och det var double kill. Men vänta, du och jag nu var i storage och jag sprang uppåt. Frägge var AFK i kafeteria, så antingen är det du eller Tage som har shapeshiftat. Ja. Vänta, jag vill bara två saker. Vart var kroppen? Nej men, hallå. Längst upp, elektriskt. Det är två saker som är fel den här rundan. Tage är för tyst, Lucky pratar för mycket. Det är liksom... Men jag vet inte vad jag ska säga, Julian. Alltså så här, han hoppar på tåget på dig, på att Hurri sa det. Jag tror att det var Hurri, men... jag tror att det är Hurri och Lucky. Jag sa ju men... det i början av rundan, sen jag känner mig trygg med Staxen och Svelin. Jag känner mig också trygg med att Fregge var där. Nej, grejen är så här, jag hörde på Hurri, jag tror fan det är två imposters kvar. Du som pushar på att vota på. Vänta lite här nu, om Swelling kan voucha för Julian och Staxen så är det Fregge och Tage. Jag är inte imposter. Och det var AFK i Fakteria. Tage är uppgår mellanpunkten, även om det är Fregge eller Lucky som är Tage, så jag voutar Tage. Jag visste inte. Ja men kalla möte då, så snackar vi. Jo, men någon, ni kommer ju starta sabotage. Nej. Nu kallar vi möte. Nej, sitt stilla då, Lucke. Spring runt. Nej, jag vill se, alltså. Kalla ett möte. Nej. Fan också, vi är körda. Det är Staxen, säkert. Nej. Vänta. Fan, nu spelar vi dåligt. Snyggt! Ja, nu spelar vi riktigt dåligt. Kolla. Det är så enkelt. Det är Lucky, hör ni. Nej, det är inte jag. Du hade aldrig pushat på Julian och Hurri sådär. Alltså, varför står det ens Hurri på en sekund och sen nu säger du... Ja, men hur många gånger har inte jag gjort det? Tage, kolla här nu. Staxen, Swelin och Julian kunde voucha för varandra. Ja, jag vet att det är du. För Fregge var ju AFK. Ja, men är det du eller jag? Då skicka Lucke och sen eller så har vi fått ut en imposter. Ja visst, gör så. Skicka mig och sen lova och skicka Tage eller Fregge. Ja, vi gör det. Men jag vill börja med Tage, det känns bäst. Jag känner också att det är bäst med Tage. Ja, vi börjar med Tage. Sluta. Men hallå. Jag tror att det här blir fel nu. Staxen inte vota eller Lucke. För att jag såg Tage komma från storage. Okej, och förra rundan, vilket håll kom du från, Lukas? När? Uppe i Electrical, vartifrån kom Fregge, du? Jag var i storage och sprang upp i Electrical. Alltså, så Fregge, jag såg ju dig AFK. Men jag såg ju Tage ifrån det hållet. Nej, det framgick upp, jag gick upp dit. Fregge, lyssna här nu. Alltså där slutet, now reporter, precis där slutet. Lyssna nu Fregge, om Swelin, om vi kan lita på Swelin och hon kan voucha för Staxen och Julian, då är det du och Tage som har imposter som en kvar. Jag tror fan att det... Nej, alltså, och du försvarar precis då. Men vadå, hur? Nej, för jag såg han springa upp när jag står AFK och jag äter. Jag ser han springa upp ifrån storage. Nej, för jag var precis där när det var när Lukas reporter, då var inte Tage där. Det är helt fake, Fregge. Nej, han är vid mig. Alltså han är ju uppe. Han Är det Fregge och Tage? Swelin, det är mitt förtroende till dig nu. Om du kan vouchsa Staxen och Julian. Höll på med oss nu. Ge mig en sekund. Låt Fregge prata. Ja, när Lukas säger att han hittar den längst uppe i Electrical. Ja. Då så säger han att han kom från storage. Men jag ser ju Tage springa upp därifrån precis innan kroppen reportas. Så... Nej, det var jag. Det var Tage. Precis. Nej, jag sprang upp där. Det var därför jag kunde se dig. Shapeshift. Fregge. Nej, nu fattar jag. Vänta lite. Kan vi skippa eller något? Nej, lugna dig nu. Lugna dig nu, Tage. Alltså, vad fan håller du på med? Helvete vad arg. Fickan alltså. Kolla. Alltså jag älskar det. Jag känner mig trygg med Swelin i Staxen. Vänta lite. Jag är trygg med dig. Vänta lite nu. Swelin. Nej, kom upp. Vänta lite nu. Det är någon som har ställt till det.
Antingen Frigg eller Lucke, så tror jag. Vi drar ännu en, vi drar ännu en. Jag orkar inte. Det är sant, det är sant. Lucke, vi gör det. Knappen. Ja. Okej, okay, jag kan gå ner, jag kan... Jag kan inte göra det. Ja, det är ju Swirling. Saxen. All right. Jag skulle vilja börja med Frigge. För att han så på att det inte var taget. Men ja, jag tycker ändå att jag ser Tage springa upp några sekunder innan kroppen reportas ifrån storage. Och därifrån kom Lukas. Och ni... Jag tycker vi börjar med Frigge också. Men Frigge, jag tycker du är sus som bara sitter AFK. Men... Sitt mat! Jag sa ju det från förra rundan. Jag kommer sitta och äta mat nu så att ni vet. Jag tycker det är sus att vi ser Tage komma upp. Vad äter du för Julian? Då? Julian? Innan så var du med Staxen uppe i Navigation. Ja, just. Swelin. Du var nere jag var i storage. Ja, men du sprang fast till Kyl, sa du, eller? Jag sprang upp mot kafeteria och såg Frigga AFK, men han ser att han såg Tage. Tage fick en voucher för Tage. Swelin, du gick där från början. Alltså nu... Alltså nu vet jag inte vem jag ska tro på längre. För att Swelin, du gick där från början. Och jag såg det inte där i slutet vid kafeteria. Den jag såg var Tage springa från kafeteria och mot Medbay de sista två sekunderna. Och så är det reporteres. Så men vadå, vi skickar Frigge. Och vinner vi inte då, så snälla, om Lukas dödar en av oss så kommer ändå kunna vinna. Nej, Julian, alltså nej, det kan ju också vara lika gärna vara Julian. Det kan vara värt en av oss. Vänta lite, kan jag få prata? Det här går inte ihop. Julian och Swelin, vi har majoritet här. Vi får inte skjuta snett. Vi måste rösta på samma. Vi får skjuta snett. Julian och Frigge. Vi måste rösta på samma. Jag tycker jag hör... Frigge, jag är med på ditt spår. Jag tror fan det är Swelin alltså. Men lyssna nu. Bara för att Luca säger så där får mig att tro att det är han. För att nu har du skjutit på alla, Luca. Nej, jag skulle aldrig göra det. Snälla, rösta inte mig. Det var dumt sagt. Förlåt. Ja, nu måste vi ta det för att... Det är inte jag. Det är Swelin för fan. Jag har lagt. Vi kan inte ändra det. Ja, nu kan vi inte ändra för att du röstade Lukas. Men då måste vi ta Frigge sen. Julian, jag ville rösta Frigge. Varför håller jag inte käften? Och nu har jag ställt till det för dem. Det är inte Lukas. Vi har ställt till det direkt nu. Okej, Julian, du måste stanna kvar vid emergency. Nu har jag ställt till det. Nu har jag ställt till det så in i helvete. Men du får han bara låta. Så klunga. Så fort en av oss är död så är det. Det är Frigge. Vem var det mer? Hallå, Frigge. Tack att vi fick ut för Tage i alla fall. Det är Frigge, vad fan? Glömmer jag det? Nej, vänta. Staxen. Lukas, varför röstar du mig? Det är inte du eller Linn. Varför kan det inte vara Frigge? För det är kul. Ska övertänk inte det här nu. Nej, det där är inte high IQ. Det är inte jag, Julian. Vi var med varandra den första rundan, den andra rundan. Hela tiden. Snälla Frigge, lös där. Övertänk dig inte nu, Julian. Helvete. Kan inte kasta det här nu? Nej. Får du panik över att jag vill skicka ut det här? Jag får aldrig berätta mitt, för jag blir alltid avbryt. Berätta. Jag lyssnar. Fan vad dåligt. Han hade sett en Julian, eller hur? Och så du vet Lukas, nästa gång jag blir imposter kommer jag slice det först. Kan vara som att jag säger, okej, sluta skratta, snälla. Men din mick kuttar. Ja. Du skrattar, snälla. Kan ha varit en play av Julians teammate om han skulle varit imposter. Men jag tror inte att det är Julian. Så säkert. Så oh my God. Jag tror inte heller att det är Staxen med Swelin. Om Frigge kommer undan med det här. Snälla Frigge, snälla. Det är inte man gör det. Jag ser ju att du står AFK i kafeteria. Det var från början när du gick med Julian. Nej, de kan inte fucka det. Nej, jag gick inte med Julian i början. Jag försökte, det var ju då Lifeen av när rundan började. Jag sprang ner till storage. Jag och Lukas blev instängda. Han sprang på Swelin. Jag sprang upp, hinner komma upp, ser det AFK och sen hittar han kroppen. Det är så jävla små. Vill vi inte vota nu? Jo. Vi måste vara vill vi det? Men Julian, jag fattar, varför har du väntat emot mig? Jag trodde vi var vänner. Swelin, du trodde det också. Du är så sent som du är säker på varandra. Lura ner mig och Linn.
sen ja, vi kommer upp i kafeterian. Du sa att du skulle få godis i den vita vän. Det var ingen vit vän där nere alltså. Hörni, första rundan så var det ju en double kill. Hörni, första rundan så var det en double kill. Och då var vi tre med varandra. Hela den rundan. Då var vi tre med varandra. Hela den rundan. Ja, nu måste de ju fatta. Svelin. Måste fatta mig. Fast det där är svårt dock. Rösta ut mig, men det kan jag hoppas, fan att det är Svelin, för då har ni spelat så jävla bra. Ja, jävlar. Rösta på fan. Så ja. Hej, Svelin. Så ja, det är inte ens så bra. Nej, det är inte snyggt av mig. Åh, grym! Så ja! Alltså, jag visste att vi skulle lita på varandra. Fan vad jag ställde till det för er. Herregud. Julian, varför vänder du på mig? Julian, jag fick panik. Jag fick panik. Tack sen. Jag skulle inte vara ute där, jag ville bara se hur alla reagerade. Lukas, jag blev pissrädd. Oj. Jag vet att jag ställde till det som fan, men ja, det var alltså, bra att ni löser det. Vilka var? Men, jo, det var jag, Frigge. Du var väldigt på den här rundan, Lukas. Jag skulle dödat någon av er, alltså. Svelin, du låter som en dålig imposter ibland när du är crewmate. Tycker jag, för du var... Frigge lämna. Åh, herregud. Nej, det kanske var därför. Kom igen. Kom igen nu! Okej, jag har varit 5 gånger idag. Jag ska vara helt tyst nu. Jag ska vara helt tyst nu. Nej! Du vill verkligen bli igen, jag måste ha revansch. Det där är sus. Oh, jag blir så glad varje gång. Har du bytt kläder, Clem? Räknar du? Är du här? Ja. Give it up. Gas. Jag tror jag är bäst på det här, alltså i lobbyn, på att skjuta ner de här jävla stenarna, meteorerna. Alltså, jag litar dig 100%. På mig? Ja, vågar du lita på mig 100%? Nej. Nej, det förstår jag, men jag vill att du gör det ändå. Men jag säger det, Clamp, kolla på vad som står på min gula lapp. Nu var du taskig mot mig faktiskt. Nej, men kolla vad det står på min gula lapp. Det är ju jag som är du. Så ja, jag litar på dig. Okej, okay, men nice. Döda mig. Då springer vi tillsammans. Eklamp. Bara för content. Döda mig nu om du är. Kör bara. Okej, då. Hej då. Jag kan faktiskt inte, för jag är inte imposter. Okej, bra. Jag litar på dig. Nej. Vad sa du? Lighten nere. Alla andra fixar på mig. Du ser mig, så jag vill inte vara med folk längre. Eller jo. Kan ni gå och döda mig? Okay. Ta en snabbt. Frigge. Gör mig en gång. Mhm, vad tyst det var. Nej, inte Jinko. Nej, fan! Jävlar! Nej, vänta, innan någonting händer, vart är du, Lukas? Lukas är 100% safe. Lukas, ja. Nej, riktigt. Tjena. Lukas är aldrig 100%. För Lukas och Klemp gick tillsammans, såg jag. Jag har inte sett Lukas spela rundan, det var bara det. Men okej. Okay. Jag kan säga att jag såg det på Cams, precis. Mhm. Jo, jag såg det på Cams. Va? Svelin var ju nyss reaktor, eller? Ja. Så här. Jag såg på Cams. Och det var därför så att Frägge sprang upp och klippte. Ja, den stod där. Jag kommer inte ihåg vem det var. Men vänta nu. Frägge, alltså. Vänta nu, för Lin stod i reaktor nyss, alltså. Ja, oh, jävligt nyligen. Jag kan lätt såg du Frigge alltså. Okej, det är bara att säga hej då, men ni förlorar. Grattis. Men Frigge, vi kommer klara. Vart såg du Frigge? Frigge sprang upp nerifrån lower engine och sen klippte han. Jag tror det var Nimco som står precis utanför precis utanför security. Jag är i electrical just nu. Vart väldigt tyst, hörru. Jag var tyst. Ja, du var tyst. Vart du varit? Där. Ja, du var ju där omkring. Vart har du varit? Jag är mitt i kafeterian nu. Var är du där då?
Ja, jag springer från hörn till hörn. Jag är på väg till navigation. Nej, du har inte hunnit det. Han var med oss där borta. Jag sprang ut före honom, eller? Julian, jag är i... Alltså... Jag går före. Ja, jag är mitten av kafeterian nu. Nej, det är helt omöjligt. Men är ni med mig? Nej, grabbar! Chilla. Alltså, jag är tracker. Jag har någonting att säga med det du sa med Fregge. Nej, vi är 7, så vi kommer skippa oavsett. Men jag, Fregge och Lukas var på höger sidan. Och det är 3 så, som har dött. Då säger jag Julian, för han var jävligt på mig. Jag såg er springa ner där på höger sidan. Det var dyster, varandra jag såg. Ja, och vi var där tidigt. Jag tror att det kan vara sutton på Julian, för de måste stå på camps ihop. Vem har medbiskan? Ingen med mig, kan ingen med mig. Jag har inte den. Tage. Var du som sa att han aldrig skulle hunnit dit i tid? Ändrar du på det nu? Ja, jag tror fan inte att han hade hunnit dit. Det är skumt. Är mitt. Du säger också det. Själv att du var för honom. Gör era scans nu då. Oj. Bra. Vänta på sutlopp. Kör då. Vänta på sutlopp. Ja. Har du också en sån gul lapp, Tage? Båda är helt dumma i huvudet. Så, ja. Nu kör vi. Dum. Snabb, gör den igen. Bra. Snabb, clear. Tag en gång till. Du måste... Kolla på det här då. Jag kan stå här. Det ser riktigt ut som det. Kolla här. Det står ju waiting for suit-up. Okej, kolla här nu då. Kolla härifrån. Han är clear. Jag är clear. Ja, då är Tage suttit. Vad många nu? Då är vi... Ja, här kommer imposter. Ja! Lyckas för helvete alltså. Han är så bra. Tre. Jag tar här uppe. Lucka. Nej. Bra. Jag tror att någon skulle dö. Vänta. Nej. Såg ju en annan. Nej. Vänta, kan alla prata? Ja, hallå. Shit, jag trodde jag såg en annan klämt där. Ja, det är nu jag dör, tror jag. Jag borde egentligen hålla ihop med dem. Nej, jag går för det. Vänta lite. Vi kikar lite. Stopp. Var du Julian på camps? Jag såg mordet. Ja, fräcker. Nej, jag vet inte vart Julian var. Jag var på camps, jag såg inte honom. Det är klart det är ju. Julian, vad fan var du skum med? Är det shapeshift? Kolla, yes. Nej. Kom. Ja, han kom. Kunna. Ja. Yes. Snyggt. Frigga. Ja. Kläm. Kunde vi verkligen lita här på varann? Ja, jag vågar lita på dig. Nu kommer Frigga här. Gå till navigation. Nej, jag litar på dig, Klump. Ja. Nu... Fregge, du får inte klippa mig nu. Du får... Fregge! Fregge, varför pratar du inte? Varför pratar du inte? Jo, jävlar. Ja. Fregge, Jesus. Jesus blir Jesus. Jag klarar mina pass. Också klar. Det är ju fina öre kvar. Det är vad hände? Vad hände där? Häng med mig nu då. Varför springer jag själv? Hallå? Klämp. Häng med mig. Har du gjort dina eller? Jag är helt klar. Kan du hänga med mig? Ja, sen. Tack. Jag kan säga vad jag såg. Fregge.
Du kuttar ju honom, du är så i sista led och kuttar honom medan ni springer där. Okej, bra. Bra försök, Sutnopp. Men jag såg dig döda. Men jag... Sluta du. Du börjar ju skratta nu. Jag ser Sutnopp klippa. Men någon annan som är lite längre fram. Jag sen tror jag det är Klemp. Du måste spela det smart. Men jag tror inte det är Sutnopp, för Sutnopp var med mig. Jag är clear. Jag var clear med taget. Lukas, nu måste vi tänka smart. Det är två stycken imposters fortfarande. Ja. Det är två som har dödat. Julian försöker skydda Sutnopp. Och Sutnopp går mot Frägge. Nej. Hallå. Jag är clear. Du är clear. Jag är clear. Nej, inte jag. Jag hade inte Julian och Tage clearade mig. Nej, inte jag. Jag hade ingen med mig. Okej, men du stod där. Ja, men Tage clearade mig. Vad med var det? Lucke, var inte du som var där? Jo, jag var ju för fan där. Och du... Ja, Julian är clear. Han är clear. Du är helt säker. Nej, Julian är inte clear. Det är två kvar. Alltså, Julian är inte clear, jag är clear. Det är två stycken. Nej, men vänta lite nu, fan. Julian, var det dig? Det är på väg in till Electrical. Jag ser... Frägge gick längst. Vilka var ni som var utanför Electrical? Kan jag få snälla säga klart? Jag gör det. Alltså, okej, så är det storage, fyller på tankarna. Och sen ska jag tömma de här soporna längst där nere. Och sen när jag är på väg, alltså gången till Electrical, så ser jag Sutnopp klippa, vem var det? Någon var det han klippte. Okej, plus fråga. Någon annan kropp fallt tillbaka. Har någon varit med Klemp? Jag har det. De är clear. Han är helt clear. Sorry Klemp, men jag kan inte säga att han är helt clear. Jag är inte helt säker. Jag har gått med varandra hela tiden. Ja, jag vet. Det känns som att lita på det. Men vänta lite nu. Otroligt bra, så Julian, det var ju du med. Det var du och jag, Tim eller Tage. Rösta Frägge. Det är Frägge. Jag är clear. Det är Frägge. Nej, sluta. Det är Frägge. Ja, det är Frägge. Men vad håller du på med? Jag kommer förlora. Oh my god. Klämt. En eller två imposter kvar. Jag är clear. Det är två imposters. Jag orkar inte, vad gör ni? Inga helt sutt. Det är bara jag kvar. Nu får du fan gå undan. Jag orkar inte, vi förlorar nu. Låt mig gå. Det är bara den här kvar, kom igen. Kör då! Jag får det! Det är Frägge! Vad gör ni? Fint Frägge! Vad hände? Skitspel, det är poäng 10. Vem röstade inte på Frägge? Jag har blivit 6 av 7 gånger idag! Jag röstade på Frägge! Oh my god! Idag. Jag har hackat IP-server nu. Det är bara rätta ut mig varje runda nu. För jag har hackat IP-server. Men ärligt talat, Julian. Ja. Vem var det som vi clearade med? Jag glömde fan av det på det var du och jag suttit upp tag i det, men jag scannade aldrig, jag stod bara med och titta. Ja, alltså jag glömde ju helt bort det. Jag tror det var Julian. Såg fan att Sutnopp kom där precis, och jag fick ju panik. Så det ja, vi kan gärna gå vidare. Det var kul hörni. Jag trodde tjejer var drama, men det här är ju roligare alltså. Jag förlåter inte dig för det. Vad arga alla ska bli. Ja, jag trodde tjejer var hade drama, men det här var ju roligare. Ja, det här var, jag vet, var bara så... Hej, Lucy Katten. Hej, jag satt en... Nej, det var inte. Är du imposter? Nej, jag är faktiskt inte det. Men jag är tracker. Sitter den på Swelin. Jag måste säga, det var sjukt kul att se dig utan skägg alltså. Ja, visst var jag ful. Jävlar vad du är lik Noel alltså. Jävlar. Lukas, du är tvärsnygg utan skägg. Nej. Du är faktiskt det. Nej, sluta. Sluta kasta ut dig. Ska vi se. Jag har tracker, ni får hjälpa mig sen. Varför sa jag det? Nej, Frägge! Det där säger du, Lukas. Jag såg Frägge. Fan vad du ljuger, Lukas. Va? Inte var Frägge igen. Du är inte Frägge, eller? Jo. Frägge, jag såg dig.
Nej. Okej, vart är du då, Fregge? Vart är du, Fregge? Ute! Hej! Vänta, Lukas! Är du där eller inte? Vad försöker du göra, Elias? Nej, men hurry! Jag vill inte... Vad riktar du uppmärksamhet nu? Jag vill inte avslöja vad jag är. Okej. Eller hur, Hurry? Varför säger du så? Nej. Jag sa att Pullalla att han ljög och sen sa han att han ljög. Men gänget, såg inte ni att Fregge var utanför admin? Kan jag få säga det jag gjorde? Jag har på security hela rundan för att se om jag sett något suspekt eller om någon har sagt något och höra igenom security. Och sen så går jag till reaktor, klickar på den där 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och nu är jag inne i security och ska klicka på kamerorna igen. Och kan någon voucha för dig då på vänster sidan att du är där? Jag har ju sett att det är någon annan som har varit, är det någon annan som har varit på kamerorna? Nope, nej. Jag såg ju kameran var på navigation när vi var där. Då lär det ju varit en shapeshift. Hur som helst så såg jag Fregge slicea huvudet av Svelin utanför admin. Jag är helt säker på att det var Svelin. Vad skickar vi Svelin och valla? Utanför admin. Vadå skicka Svelin? Hon dog. Ja men det var konstigt, jag tyckte det var så kul att höra allt det om och så dödade ni henne. Inte var det utanför, kan hon ju var det utanför admin? Som spöke. Ja, Lukas är fan i admin nu. Det var någon som ja, väntade hörri, i närheten. Jag var ju också där. Ja, och Staxen också. Vänta lite, det är någon av Staxen eller Fregge ljuger ju, så men, är det ju. Ja, så är det ju. Men, det kan vara shapeshift. Om kamerorna var igång och Taga sätter, då lär ju Fregge varit på den sidan. Klämp, jag såg det i början av rundan. Han kan ju lätt ha varit dit dock. Men det är ingen annan som säger att de har varit igen. Låt mig berätta igen. Jag såg att ingen gick vänstersidan. Så jag går på security direkt, ser om någon säger något eller gör något suspekt. Och sen så går jag till reactor, för jag har en quest där, eller en quest, vad heter det? En task, så, där man ska klicka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så jag gick till den, okay. Och sen så går jag in till security. Så... Skip. Ja, vad rör det till? Oh my god. Okej, vänta, kan det vara två imposters? Eller är det vart? Fregge brukar vara en poster, alltså. Jag tror fan inte det här, Fregge, nu, alltså. Nej, men då är det du också, Tage. Jag tror det. Staxen, sluta nu. Fan vad ni ska göra. Jag får fan panik, jag ska... Alltså nu... Den rundan, nu ska alla anklaga mig för att det har varit varenda runda. Fregge, det är inte så konstigt. När de såg dig döda, så att de sussade, vadå? Okej, instängda. Okej, är du imposter? Nej. Nej. Jag är inte heller imposter. Jag tror Elias. Jag är inte heller imposter. Det är bara en känsla. Varje gång. Dubbel till mig. Vad sa du, Lukas? Tage sa att det är double kill. Ja, jag gör det. Du var inte nära mig. Ja, Är du nu? Alltså, det är så jävla rörigt, men börja snacka om double kills där. Det var Tage, va? Ja, det var Tage började såhär bara, double kill typ. Hörrni, ni snälla, ni är fel, snälla. Vänta, Tage. Men varför säger du det? Du sa det för att du misstänkte att det skulle bli en double kill, eller vad? Ja, exakt. Men varför tror du det? Lät inte som det, det lät inte. Vänta, ge mig en sekund. Tage, varje gång du och jag har varit imposter så går du alltid fram till mig och säger: ska vi dra en double kill? Ja men det är ju när vi är själva. Sen så liksom kör man direkt när man ser två personer. Det är inte att jag skriker, jag sprang ju också neråt. Varför skulle jag göra det? Då skulle jag ju stå i folkmassan. Ni måste lita på mig nu. Det lät mer som han var rädd än att han ville vad tack, göra. Tack. Jag tyckte tvätta om, men jag vet inte. Jag tycker mer det är skumt att sutta upp direkt bara, också, varför ropar du double kill? Och Lucke går och trycker knappen. Det känns mer som men fan, vi var ju precis ja, nej, vi var ju precis inne. Typ jag och en till gick in i Electrical alltså, och han följde efter. Alltså står man i Electrical och misstänker att det är två imposters där och en skriker double kill, då trycker man på knappen, tänker jag. Nej, för vi var fem personer. Jag, Sutnob, Hurry, Lucke och Tage. Man double killar inte om det är fem pers. Man double killar bara fyra pers. Nej, det är sånt jag nej, för Hurry var där. Hurry var där. Hurry, du har varit väldigt tyst vad du säger då. Ja, jag får inte en syl i vädret. Jag vet inte vad jag ska tillägga. Lucke trycker på knappen och jag var inne i Electrical när det var double kill. Så dåligt. Jag tycker det är syssigt att trycka på Tage för att han blev rädd för att det skulle bli double kill. Men vadå, han skrek double kill. Jag fan trodde det skulle bli en double kill. Det kan ju vara varför försöker du skydda Tage så mycket? Det undrar jag också lite faktiskt. Du är där också, Nimco. Du är där också i Electrical med Tage. Ja, och ingen är död.
Alltså ni försöker trycka på, han sa double kill en gång. Ja, det här är min skit. Jag ska jättekonstigt bara. Jävla djungel där alltså. Så ni jag har så många gånger. Fan mitt i kaoset. Frägge får en röst men inte ens jag. Jag klirar inte taget. Och Frägge är det. På en sån grej liksom, knappen och... Exakt, men du har rätt Nimco, du har rätt alltså. Har rätt? Jag vette fan gubbar alltså. Hurri, så... No. Lukas? Ja. Du bara räkna. Vill du gå till electrical? Eller? Nimco, jag satt en tracker på Hurri, jag tror fan det är han alltså. Vart är han då? Navigation, längst upp. Kolla om det ligger en kropp i navigation, jag vet att det är Hurri då. Längst upp, navigation, ja, vi kommer möta honom. Häng med mig. Okay. Kolla nu, Nimco. Kolla nu. Nej men Frägge kommer precis därifrån. Uff, rör. Han har Frägge va? De kommer slå lighten. Lita på mig, helvete. Åh fan. Ja, åh oh, jävlar här. Det är lite. Nej, jag satte en på sutt något nu. Det är två av samma här någonting. Ska bara se vad han gör. Han är ner under electrical. Han kommer in lås. Nej, tappa honom. Kolla electric, under electrical kan du kolla. Men så jag vill ju inte gå själv egentligen, det är clear. Så jag tänker vi kan voucha varandra bara. Ja. Det är typ smartast. Vänta, vänta. Nej. Oh my god, vänta nu. Nej, vänta. Tage, det där är riktigt dåligt för dig. Får jag förklara först, sen ja. Skicka ni mig. Ja, bra. Vilka var det som stod electrical? Frägge och Staxen? Jag och Frägge. Jag sprang ut med Hurri. Ja, och sen vilka mer? Olin och Klemp, eller hur? Jag och Klemp är i storage, men vi kommer inte från electrical. Nej, men vilka är ihop? Jag och Klemp hänger ihop. Ni har gjort det i typ 10 sekunder. Vi har hållit ihop hela rundan. Och hela förra rundan och rundan innan det. Bra. För jag såg jag sprang upp till admin för jag letade efter en viss person. Är det någon mer som är ihop? Jag och Lucke. Ja, jag och Nimco. Hur länge har ni varit ihop då? Ganska länge. Men... i princip hela rundan. Okej, då är det jag eller Suttnapp. Då är det bara att skicka en efter en. Så här nu, jag springer ut, jag är med Hurri. Jag ser Frägge står... Ja, Frägge står och lurkar, och det är shapeshift för jag såg Frägge upp i electrical. Han står och lurkar på sidan av storage när man springer ut i storage. Och så bara klippar han Hurri där. Så att, och alla andra ni är tillsammans. Ja men det var Frägge, jag säger att det är shapeshift. Så skicka mig Frägge. Jag tror att det är clear, Frägge. Vänta, vart var kroppen? Men vadå, du skickar mig precis. Jag vet inte om det var inte. Men en gång när jag gick förbi Tage så hörde jag ett klickande. Gick electrical. Då gick electrical exakt när Tage klickade. Hallå, hör inte vad Tage säger. Tage säger skicka Suttnopp på Tage säger Tage. Nej, skicka mig först om du vill. Men nej, var det kroppen vill jag veta? Jag vill veta vart kroppen är. Kolla, han var shapeshifter, jag försökte springa efter. Och sen fick jag panik för jag såg Julian och Klemp in i admin. Och jag kom från kroppen. Men vart är kroppen? Vart är kroppen? I gången, alltså precis i början av storage mot electrical. På det blåa strecket. Ja, där var Suttnopp innan. Ja. Jag har trackat. Vart var jag någonstans? Nej, vänta lite nu. Vart var du Suttnopp? Tage säger ju att han blev död. Jag går tillbaka till och jag ska download communications. Det kan inte vara Suttnopp för Tage sa ju att killen hände nu. Jag satte en track på Suttnopp, typ han var nere i storage. 10 sekunder sedan. Jag skippar. Och sen... Jag är inte i storage nu. Jag tycker vi tar ett nytt möte för vi kommer inte fram till någonting. Nej, men jag är ju vidare förut. Bra, och sen skicka mig nu. Skicka mig nu. Nej, det är du Suttnopp, håll käft. Jag vet det alltså, jag vet det. Jag tror vi gjorde fel eller va? Men skicka mig då snälla. Jag vet inte fan alltså. Nej, skicka inte någon nu. Jo, Julian, varför? Nu är du konstig. Alla var tillsammans, det var två och två. Behöver du gå? Jag vill gå till storyn. Ja.
Hur många tärs ska du kvar? Det tar, jag har några stycken. Tag electrical. Ja. Vi kan kolla electrical. Jag vet inte, jag försöker försöker ta reda. Ja, ah, kolla här vet du. Då är ni stängda. Ja, okej. Okay. Fan, vad svår den här. Ja, jag litar på dig i alla fall. Det är skönt. Ja, jag litar på dig men. Alltså, jag har några task på höger sida. Hur gick lamporna? Ja. Jag ska till medbay bara. Ja, jag har samtidigt. Ja, jag med. Okej, ja, det där ser ganska dyrt ut. Man kan springa upp så där liksom. Okej, ja. Staxen är förmodligen ledigt. Mm. Sätta en till jävel alltså. På? Jag vet inte. Någon gång måste man ju fiska rätt, tänker jag. Ja, men vem satte den på? Nej, jag har inte gjort den. Jag har inte gjort den. Nej. Någon är på kameran eller vad? Tage låter ju exakt likadan. Två stycken är på kameran. Här är två. Lucka håller upp, men är lite ändå på. Den är på kamsen, men vi kör vidare i klampen. Hur många har du tagit? Två. Den var det med, det var flagga. Ja, det var det va? Jag tror det. Ska vi kolla kroppar? Jag tror verkligen att vi skulle bli döda där. Alltså Fregge var... Vem jagar det? Fregge jagar med alltså. Vi lower engine precis tror jag. Ja, min sista. Nej, nu är du. Nu är du där någon... Där var du kört. Nu är du kört. Okej. Stanna. Nej. Okej, så det... Ja, kör. Men jag... Någon med Tage. Det är ju Stax och Fregge då. Han sa någon med Tage. Vad sa du? Bara, det är Fregge. Kläm med Tage. Jag tror det är Fregge bara. Tage. Varför säger du att det är jag? Men Stax, för att vi är fyra pers ihop. Men jag är ju i security. Lika. Just det. Ja, det är kläm. Eller Fregge menar jag. Det är klart det är Fregge. Han var till kroppen. Nej. Låt mig berätta nu. Okej. Okay. Ja, därifrån långt innan. Så jag och Stax var på security. Ja. Så... Jag, Tage, springa ner till storage. Storage och i kroppen, med samma håll därifrån så kom Nimco och Luke också. Så jag är fan osäker. Det är ironiskt för ni såg mig komma från andra. Om ni låter mig prata så kommer det vara helt klart. Jag och Julian har sprungit hela, alltså varenda runda tillsammans. Jag var med honom precis i electrical, när lights var. Då såg både jag och Fregge, eller jag och Julian Fregge springa höger mot storage. Mm. Jag blev utstängd från electrical och Fregge och Julian blev instängda i storage. Jag sprang upp till er i security och reactade. Mm. Bara för att jag ville vara med någon. Och då är Julian död. Så det måste vara Fregge. Jag tror också att det är Fregge faktiskt. Ja, alltså det var precis nu i reaktor. Men visst, kör ja, alltså det var nyss. Jag är helt säker på att Fregge blir fem gånger i rad alltså. Alltså det är... Ja, exakt! Fregge, du var ju med Julian sist. Vi andra fyra är där borta. Men Jimko, du hann aldrig gå in och kolla i reaktor eller? Men Tage sprang in där för han var snillare liksom, för jag och Julian blir instängda då. Va? Vem är du istället då? Alltså, vänta, nej, jag fattar fan ingenting nu. Stagsen, han stod i camps, men sen stängdes dörrarna så jag vet inte om han stod på camps hela tiden. Jag är säker på att det är Fregge. Det är två kvar som skippar. Nej, jag skippade. Ni vann. Ja, bra. Nej, gjorde vi det. GG! Vem var det? Jag har blivit varje förutom en. Fregge, du har hackat IP.
Ja, men det hjälper mig inte, för jag kommer fan aldrig vinna CSM så dåligt som det går för mig alltså. Nej, men du har ju tagit poäng i dem. Var det Suttnopp som var? Men av sju rundor och jag blir imposter. Ja, det blir sju gånger alltså. Ja, eller sex. Tack för att ni har kollat allihopa. Jag måste ut med hunden nu. Jag har det så bra. Hälsa Frida, hälsa Stella, hälsa Spexa. Det ska jag göra. Hälsa ni också. Alla katterhundar. Ha det gött.